Hej och välkomna till skatasweden. Ja, ni kanske undrar, det här känner ni igen. Ja, vi är i Åre. Ja. Igen. Och vi är otur att hamnat här, för det är inte sommar här. Nej, här är det svinkallt. Och ruskigt väder. Ja, jag ska flytta ut i en lägenhet. Vi ska ta allting hit. Ja, för vi har en lägenhet i Åre. Och ett hus utanför Åre. Och lägenheten ska sprängas. Nej. Jo, alltså vi ska ta alla grejer och lämna den. Ja. Sådär ja, nu håller vi på och ska bara packa ur bilen och sen ska vi åka till lägenheten och så ska vi packa ur den och in i bilen och sen ska vi packa ur den här igen. Ja. 33. Det är en skida som fattas. Ja, kom nu. From Saras view. Disappointment. Ja. Fan! Disappointment! Men jag skriver ju grattis till studenterna här. Ska vi knacka på och se om någon är hemma i lägenheten? Men tjenare! Ja, hallå! Hallå! Det enda jag tänker på många, att vi har varit så arga här på skolan. Det är typ det, den känslan jag får. Jag vet. Men vänta, nu ska vi bära ut soffan genom fönstret va? Ja. Ja, det kommer inte ut genom hallen. Ja, stopp, stopp Erik! Jag sätter inte välter. This is what I train for. Inte halka ner nu. No. Nej, det där går inte under den så där. Nu börjar han den själv. Konstigaste. Det var ganska tungt. Jädra vad tung den var. Jag kan inte välta. Jag blev jättesmutsig. Var den så där? Ni är verkligen de sämsta flyttkillar jag träffat. Äsch, äsch då. Ni har lämnat en ryggsäck med massa saker. Ja. Kan du dra upp rutan? Ni har inte ringt och sagt till om det va? Va? Vi har försökt Sara. Tanken har slagit oss. Ja, precis. Somebody told me that love wasn't real. What kind of a feeling am I starting to feel when I want you? Det där var näst sista lasset för idag. Och det börjar bli ganska fullt i mitt vardagsrum. Det här stället kallas lokalen och de har precis byggt om, så det är därför vi åker hit och kollar hur det ser ut. Fy fan, sicken vad de har gjort om. Det ser så mycket större. Kolla. This is where the crazy kids is. Yeah! Skåta! Woo! Yeah! Skåta in the house! Vilket jävla välkomnande. Check this out. Sådär, det där dagens slut. Det har varit otroligt roligt. Ja, oj, vänta, det kommer folk. Det är så här. Oh, shit, vad kul det var att få leka av sig lite grann. Ja, tack för idag, lokalen och Micke och alla. Jaha. Vi ses i nästa video. Vi ses i nästa vlogg. Ja, vi kunde inte riktigt avsluta dagen. Nej, nu är klockan 12 och vi ska in i vattnet och ska kolla. Oj, jädrar vad coolt det är. Det är sjukt. Och kolla vattnet. Shit, vad vackert det är. Oj, oj, oj. Jaha. Ja. Hej då, och vi ses i nästa video.